Regeringen har beslutat att svenska elever ska lära sig om totalförsvaret och NATOs roll med anledning av det förändrade säkerhetsläget och Sveriges inträde i NATO. Från och med höstterminen 2025 kommer gymnasieelever att inkludera ämnet i samhällskunskap. Och en utredning pågår även för att överväga att inkludera ämnet i grundskolans läroplan. Skolan har identifierats som en viktig del av totalförsvaret och Skolverket har sedan 2022 ett tydligt ansvar för beredskap för att säkerställa att skola och förskola ska fungera under kriser eller krig. Just nu pågår dessutom en utredning inom Utbildningsdepartementet som ska modernisera och komplettera reglerna för skolväsendet vid extraordinära händelser i fredstid, krigsfara eller i krig.